Välkommen till Strukturpodcasten Klart, som nu efter 200 avsnitt också finns på iTunes. Hör och häpna. Jag som är din värd heter David Stjärnholm och jag är struktör. När jag talar med mina kunder om vad som stjäl deras tid är nästan alltid ineffektiva möten något som kommer upp. I begreppet ineffektivitet går det att lägga mycket, men en aspekt är det att vissa möten alltid tenderar att dra ut på tiden. Vid varje tillfälle vi ses är mötestiden så snålt tilltagen att vi aldrig hinner med de tre sista punkterna på agendan. Eller så har vi vid första anblicken väl tilltaget med tid, men under mötet är det någon punkt som seglar iväg så kapitalt att vi ändå inte hinner, utan vi får ta det sista nästa gång. Om vi hinner då, vill säga. Vi skulle behöva någon som håller koll på tiden, så vi hinner det vi tänkt mer än idag. Men som mötesledare behöver vi kanske hålla fullt fokus på att fördela ordet, följa resonemangen och driva samtalet mot det konkreta. Om vi dessutom ska hålla koll på tiden blir det lätt ett par bollar för mycket. Vi distraheras och gör ett inte lika bra jobb i själva mötesmodererandet. Hur skulle det vara om vi utsåg någon mötesdeltagare som är ansvarig för att vi håller tiden? Men vem vill vara en tidsstudiemannaktig petimeter? Det kan verkligen vara en otacksam och negativ roll. Cirkulera därför tidhållande ansvaret om det är ett återkommande mötesforum så att det är olika ansvariga varje gång. Över tid får nämligen var en av deltagarna känna på hur tråkigt det kan kännas att behöva bromsa och tysta kollegorna. Så allt eftersom blir vi troligen bättre och bättre på att självmant hålla tiden. Om inte annat så av omtanke om tidhållaren. Gör så här. Bestäm dig för vilket forum du vill testa detta i. Föreslå för den som brukar vara mötesledare att vi ska ha en utsedd tidhållare på varje möte. Ett sydskånskt företag jag besökte i vintras hade till vissa för mötesforum utsett vad de kallar för en watchdog. Och du är säkert inte ensam i frustration över att mötet alltid håller tiden, så din idé faller säkert i god jord. Inför mötet tidsätt agendan, det vill säga den här punkten får ta 10 minuter, den här får ta 5 minuter och den här 20 minuter. Då har du något att stämma av mot under mötet att ni håller rätt tempo. Första gången, var själv den som håller tiden. I slutet av mötet fråga, ja, okej, vem har lust att ta över stafettpinnen och vara tidhållare nästa tillfälle? Notera vem som tackar ja så att det inte är några tveksamheter om det när ni väl ses nästa gång. Tänk ut något du tycker funkar bra med ditt tidhållande under mötet och något som du skulle vilja göra annorlunda nästa gång. Dela med dig av vad du kommer fram till den som är tidhållare vid nästa tillfälle. Då övar ni på tidhållandet och ni finslipar det mer och mer allt eftersom. Om ni cirkulerar tidhållaransvaret i era återkommande mötesforum, teamsamling, avdelningsmöte, APT, ledningsgrupp, projektmöte eller vad det nu kan vara, kommer mötena som är automatik lättare hållas inom satta tidsramar. Ni arbetar mer fokuserat i mötena och istället för att bli mer och mer frustrerade över kollegornas bristfälliga mötesdisciplin upplever du mötenas egentliga syfte och nytta. Hur har ni gjort för att se till att era möten hålls korta? Skriv till mig på david@stjernholm.com och berätta. Mötes-effektiviseringstips kan jag inte få nog av, så jag är nyfiken på vad du har för goda erfarenheter på området. Ditt knep är varmt välkommet. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.